Välkommen till Snabb Gaming. Idag spelar vi Planet Coaster 2. Och ja, det har faktiskt släppts en 2. Så vi ska se vad det här har att bjuda på idag. Ny park, Tropical blir jättebra. Vad ska parken heta då? Om du drunknar i min park är du dålig. Då kör vi! Och på den här öppna ytan ska vi bygga vårt alldeles egna nöjesfält. Åh! Titta här. Här har folk redan börjat komma in. Välkomna, välkomna, välkomna. Jag lovar er att vissa av er kommer i alla fall att lämna parken med livet i behåll. Vad har ni förresten inne i de här bussarna? Det var inte mycket för världen här inte. Nåväl, det är inte därför vi är här. Vi är här för att bygga en park. Nu börjar alla gå hem här också. Dags att jag börjar bygga någonting. Det som är nytt i det här spelet, mina vänner, det är här nere. Numera kan vi bygga vattenrutschbanor. Vattenrutschbanor. Ja, jag vet inte hur man säger det, men det är det vi ska bygga idag. Då börjar vi med en simpel plattform. Sådär någonting. Och sen börjar vi bygga. Kan vi köra här i mitten då? Och så lägger vi till ett litet slut. Och som ni ser så är det ju fantastiskt kul för testpersonen, förutom att man landar rakt ner på gräsmattan. Men det ska vi kunna fixa, för utöver att man kan bygga såna här vattenrutschbanor så kan man ju också såklart bygga pooler. Kolla vad fint. Nu har testpersonen någonstans att landa också. Ska vi placera en liten ingång här. Så kan vi lägga till en liten köplats. Jag har en känsla av att folk kommer köa till den här i all oändlighet. Så vi gör kön lite lång. Så där någonting då. Och sen ska vi ju såklart bygga en liten väg från vår park här. Alldeles utmärkt. Det kommer inte alls bli en flaskhals bara rakt in här. Men det är inte vårt problem. Nu ska vi öppna och se ifall folk vill bada. I och för sig, jag måste connecta de här två delarna med varandra också. Så det ska vi göra också. Det verkar som att jag har lagt till automatiska papperskorgar längs vägen här. Så det ska vi minska lite på. Sådär. Men innan gästerna kan hoppa ner i poolen så behöver vi faktiskt de någonstans där de kan byta om. Så vi sätter upp två stycken sådana där. En toalett här. Torkstation där. Litet servicecenter kan vi sätta där. Och nu tror jag att vi har allt på plats. Och kolla här. Här flockas det med folk. Välkomna till parken, mina vänner. Jag satte upp en liten passande skylt där som passar till namnet också. Då ska vi se. Då börjar folk gå in här och byta om till badkläder. Ni kommer ut här. De måste gå tillbaka till ingången för att ens komma in på den här vattenrutschbanan. Och här uppe i trapporna kommer de. Ah, perfekt ju. Frågan är om det finns någon gräns på hur långt man kan hoppa med en sån här. Vi bygger en till sån här lite längre bort. Så gör vi den lite högre. Hur testpersonen klarar av det här? Nej, det där kommer inte gå. Det blir nog ett besök hos läkaren i så fall. Vi får göra en liten skarpare turn här. Så där någonting då. Testar vi. Perfekt. Måste ju se hur det här ser ut också. Okej. Okay. Då ska vi bygga en liten ingång. Åh, herregud, bara gå upp på de här trapporna. Vi har just nu 847, 45 gäster. Titta, de här är redan på väg upp. Välkomna mina vänner. Välkomna. Ni ska få åka en åktur minsann. Välkomna mina vänner. Ja, det funkar, det är helt sjukt. Okej, men vi försöker oss på ett lite längre hopp här. Man ska hoppa över den här vägen. Så då kan vi bygga det här borta, tänker jag. Det viktiga är att den är högre än den här plattformen här borta. Och så testar vi. Kommer den här? Perfekt. Och här har vi vårt första offer som är på väg in. Välkomna mina vänner, ni ska få hoppa. Ni har ingen aning om vad som väntar. Det är bara att ta er upp i trappan. Här kommer han. Hur kan det här vara lagligt? Det är fantastiskt att det, att det funkar överhuvudtaget. Då tänker jag att vi ska utöka det här lite grann. För nu börjar folk lämna här. De börjar inse att det kanske är lite farligare än vad man tror. Nu ska vi testa en liten annan sak här. Man kan ju avsluta sin rutschbana på lite olika sätt här. Det jag vill testa nu, det är om de kan åka här och sen bara ramla rakt ner i poolen.
Ja du, vad ska man säga? En annan sak jag vill testa, det är hur snabbt man kan åka. 70 graders lutning, vi kör en genomskinlig tub. Så rakt ner. Hur ser det ut för testpersonen? Oh. Man kommer upp i 122 km i timmen. Det är ganska bra för en vattenrutschbana. Så den öppnar vi också upp. Och vi har redan första personen här som vill åka. Jag vet vad ni tänker. Vi måste bygga ännu högre. Då sätter vi en sån där. Sen rakt ner bara. Det här säger mig att det kanske är lite för farligt. Bygg om den här lite så kanske vi kan svänga den. Så det är någonting då. Vad blir maxhastigheten då? 170, 180, 200, 230 km i timmen för en vattenrutschbana. Det är bra. Riktigt bra faktiskt. Nu är problemet bara att få upp folk ända hit. Ge mig en minut. Så där, då har vi byggt en fin liten trappa upp till den där. Och medan vi väntar på att folk ska ta sig upp för den här gigantiska trappan som kommer förmodligen ge dem knäverk i förtid, så kan vi bygga en liten flumride så länge. Vad sägs om det? Det kommer locka ännu fler besökare. Vad har vi här då? Är det här vad jag tror att det är? En hiss. Det här måste vi prova där. Sen åker man upp en hiss till. Sen åker man upp en hiss till. Och sen åker man upp en hiss till. 11 hissar tar det upp till toppen. Antar att det här är max lutning neråt. Det blev en ganska brant backe. Och sen tillbaka in. Då testar vi på väg upp här för alla 11 hissar. Och nu sista hissen. Får vi se hur det ser ut för dem då. De får ju en väldigt fin utsikt här innan stupet då. Vi är uppe i snart 200 km i timmen. Oj! Perfekt ju! Inte alls farligt för nacken. Det är tyvärr ingen som har vågat åka den här dödskanonen ännu. Tycker synd om dig som måste jobba här och ta dig hela vägen upp från de här trapporna varje dag. Men det är därför du tjänar 20 spänn i timmen också. Det förtjänar du. Jag har märkt en liten sak här. De kommer in i så hög hastighet att de klippar igenom varandra här. Kolla här nu på nästa tåg som kommer. Här kommer den. Alltså, det verkar ju som att de här sitter ihop i varandra just nu. Jag tror jag har förstört verkligheten själv på något sätt här. Så, då kan vi öppna. Din åktur är för läskig. Din åktur överskrider G-krafterna. Jag tycker ändå att vi har byggt någonting fint här idag. Vi bygger ut här lite så kan vi locka lite fler människor. Ge mig en minut. Kolla här, nu är alla människor på väg upp. Och vad är de på väg upp till? Jo, som ni ser här så finns det en hel del olika vattenrutschbanor att välja mellan. Och mina besökare bokstavligt talat ramlar ner i poolen. Men den lyckliga personen som åker den här vattenrutschbanan kommer få sig en liten överraskning. För den tar nämligen stopp precis här. Och sen har man ett fall på ungefär 50 meter rakt ner i poolen. Här har vi en modig kille som ska åka. Men jag byggde inte bara det. Jag byggde även den här oändligt långa vattenrutschbanan. Som tar slut där borta. Har vi någon modig på väg in? Här kommer man upp i behagligas 100 km i timmen. Och sen rakt ner i poolen bara. Men det tar inte slut där förstås. Vi har även två stycken andra vattenrutschbanor här. Här har vi badringen som jag kallar den. I en behaglig åktur med en liten korkskruv. Och sen så flyger man rätt ner i poolen bara. Vi alla har ju velat uppleva hur det är att vara Aladdin. Så därför har jag även en liten flygande matta här. Och jag vet inte vad du gör min vän, men du ser ut att ha roligt, så jag ska inte störa dig. Aj. Har man otur så landar man rakt på kanten här. Här kommer de. Fantastiskt. Välkommen. Frågan är nu, kan vi göra någonting mer här? De landar ju alldeles för mjukt här. Det borde finnas ett sätt de kan studsa lite kanske.
Den här bollen ser ju väldigt inbjudande ut. Vi kanske ska testa den. Måste vi planera här. De landar här någonstans. Då lägger vi en liten studsboll precis där. Då ska vi se om studsbollen fungerar. Fungerar utmärkt. Ja, jag vet inte vad ni känner, men jag tycker att vi har skapat någonting fint här idag. Det är överbefolkat, folk riskerar sina liv och folk betalar alldeles för höga priser för att komma hit. Det är precis som det ska vara. Tack för att ni har tittat och vi ses i nästa video.